Oh shit. God morgon, välkommen till fredagsfrukost. Molekyler distiller, you dodgy bastards, yeah. Denna vecka sitter jag här mer harmonisk än någonsin. Vad beror det här på då, kan man fråga sig? Är det för att jag skött träningen picture perfect den här veckan? Possibly. Eller är det för att jag känner att ekfotsobsinten, att jag ligger bra till i tid med den, att jag kommer hinna ut med den till den 3 december som jag har utlovat? Possibly. Men mest troligt är väl ändå att jag vet att om 5 minuter så har jag druckit en av dessa vanadis kaffe och mjölkdrinkar. Lovely. Det du tar är vanadis i en liten kanna, fyller på med mjölk i den så att ingen är the wiser, så alla tror att du bara har mjölk i kaffet. Men i själva verket, kaffe och vanadis likör, rena proffslatten, skulle passa i varenda riksal i Stockholm och på Valkyrie Distillery. Skål, välkomna!